Jag heter Ida Lidholt och jag är vattenstrateg på Växjö kommun. Och tillsammans med Ingrid här så jobbar jag i ett internationellt projekt där vi tillsammans med en kommun i Vietnam arbetar med att ta fram en vattenplan. Och det är ett väldigt spännande projekt där vi får lämna vår comfort zone och även jobba förvaltningsöverskridande inom Växjö kommun som jag har sett som väldigt givande för oss. Ja, jag håller verkligen med. Jag jobbar ju då som samordnare i det här projektet, men jag kan se att det här ger en väldigt intressant dynamik till vår egen organisation. Och att också många medarbetare uppskattar det här att man kan jobba både lokalt i en svensk kommun och internationellt. Och det här är ett tillfälle för oss att reflektera och dela erfarenheter av det som vi vet att vi gör bra och kan göra bättre, men det är också en möjlighet att få nya idéer som på så vis bidrar till vårt vardagliga arbete. Och det känner jag att jag verkligen har fått, för parallellt med detta projektet så har vi inom Växjö kommun också börjat ta fram en vattenplan. Och där kan jag se många både likheter och skillnader med kommunen i Vietnam som jag drar nytta av i mitt dagliga arbete.